Egon här är egenföretagare och ofta så är det så att egenföretagare, då är man ensam på arbetsplatsen. Han drömmer om att antalet personer i företaget ska fördubblas varje år. Så om 20 år skulle jag nog ha minst 100 000 anställda, tänkte han. Stämmer det här och motivera? Så om vi tänker oss då år 1, vi skriver år 1 här. Ett här, då är man en stycken. Om man skulle vara två stycken här och så sen fördubbla, då skulle ju antalet bli betydligt större. Så att vi börjar och titta på det fall där han är ensam när han startar sitt egenföretag. Oftast som sagt egenföretagare från början är man ensam och så sen när företaget växer så kanske man anställer några fler då. Så år 2 så har han antalet som han hade år 1. Och så multiplicerar man det med 2, det är fördubbling. Så blir ju det här då, då är han 2 stycken. Och år 3, då blir det, då hade man antalet anställda man hade här då. 1 gånger 2 gånger 2. Det är detsamma som 2 gånger 2 som är 4. Så. År 4, då hade man ju de här antalet anställda och så fördubblas de så blir det gånger 2 igen. Så 1 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Och nu börjar det bli lite knöligt att skriva det här då som 2 gånger 2 gånger 2 där. Först ettan försvinner ju. Så vi skulle kunna skriva som 2 upphöjt till 3. Det här blir 8. År 5 så blir det 1 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Det är hur många anställda han var år 4. Och så fördubblas det så blir det gånger 2. Så det här kan jag skriva som 2 upphöjt till 4. Och det är ju 16. Så om vi fortsätter så här ner till år 10. Så kan vi skriva det här som 2 upphöjt till någonting. Men då är det så att om vi tittar år 5. Då kunde vi skriva som upphöjt till 4. År 4 så kunde vi skriva det upphöjt som 3. Så här då år 10, så de här fördubblingarna, eller det här kan vi skriva som 2 upphöjt till 9. Sådär. Och 2 upphöjt till 9, 2 upphöjt till, och den där knappen, då kan jag skriva upphöjt till 9. 512. Så efter 10 år så är man 512 stycken på företaget. Och så sen så går vi ner till år 20. Så blir det alltså 2 upphöjt till 19. Och så sen så ser vi 2 upphöjt till 19. Och då skulle de vara 524 288 stycken. Sådär. Ja. Om antalet anställda fördubblas varje år, har han minst, har företaget, så där har företaget minst 524 288 stycken som arbetar inom företaget. Så. Och det här stämmer ju, men i verkligheten så är frågan, skulle det verkligen vara så här? Ja, från början så brukar ju företag kunna ha en möjlighet att expandera. Men till sist så kommer man till en nivå där antalet anställda inte ökar lika snabbt. Och varför då då? Jo, om vi ska hårdra det, hur många människor finns det på jorden? Ja, det finns ett antal miljarder människor. Vi behöver inte gå in exakt på hur många. Men ett företag kan inte dubbleras i storlek varje år hur länge som helst. Därför då skulle ju till sist alla personer på jorden arbeta med just det företaget. Och sen året efteråt så skulle inte antalet personer på jorden räcka till. Men under en period, ja, så är det möjligt att hans
resonemang håller, men i längden så kan inte företaget fördubbla sin, eller man kan inte fördubbla antalet anställda hur länge som helst. Men i det här fallet så behöver vi inte ta hänsyn till det. Så är det här möjligt? Ja, det är helt klart möjligt att han skulle ha 100 000 anställda om 20 år. Man vet inte. Han kan ha haft världens bästa idé, den här Egon, när han startade sin firma, så att det växer och alla vill ha den här produkten eller tjänsten. Så svaret, ja.